försöker samla lite kol och sten och diamant. Diamant skulle vara det ultimata. Hallå, vargar. Tur att jag inte behöver mörda er. Ni får överleva den här gången, jag har nog med mat. Det är lugnt. Vi käkar upp. Sådär. Nom nom nom. Typ fullt med mat, det är nice. Vår pickaxe. Vår lilla pickaxe. Så, grymt. Vänta, vad är det för konstigt berg? Det är svävande block också. Fuck yeah, det betyder någonting. Gud, skicka ner det till oss. Svävande block. Där har vi sand också. Det här stället verkar ganska nice för ett läger. Det må jag säga. Typ den lilla plätten där. Samla lite mer kol och mer sten. Sen samlar vi lite... Vi måste samla ganska mycket sten, kommer jag på. För jag ska bygga i sten, som sagt. Och vi har ull med, så vi kan fixa en säng. Det är skitnice. Det är någonting vi verkligen behöver. Vår säkra lilla säng. Vi kan spåna där ifall vi dör. Det är fantastiskt. Det kommer bli grymt. Det kommer bli nice. Nej, förhoppningsvis kommer vi köra ganska länge på den här världen också. Det är det som är tanken i alla fall. Och sen som sagt, kanske jag hoppar tillbaka ibland till den gamla världen bara för att kolla läget. Jag är rätt trött på den världen dock, för jag vet inte vad jag ska göra. Så det är rätt kul att börja om. Som jag sa, det är rätt roligt faktiskt. Det behövs på något sätt. Kom igen. Och sen kommer det här roliga. Mina, mina, mina. Visst är det kul? Ja. Och nu hittar vi 5000 diamanter och då blir vi jätteglada och då är allting bra igen. Nej, så enkelt kommer det inte vara. Sen borde vi typ göra en farm också. Samla ihop lite djur. Allt det där. Äta när som helst. Ha lite kul. Det kommer bli nice. Jag tror det kommer bli nice. Jag hoppas det kommer bli nice. Jag håller tummarna fortfarande. Jag fucking håller tummarna. Vi får se. Vi får se. Shit, vad kol det var här. Det är ju sinnessjukt. It's too much coal, yo. Grymt. Jag tror det här stenen räcker lite. Hur mycket sten har vi? 53. Vi behöver mer. Det går alltid åt en biljard. Så det är lugnt. Okej, vi tar så här. Lite mer. Lite mer. Vad har vi? 61. Ja, det får räcka en stund. Ska vi simma över? För det här stället fick jag ganska nice. Vi har sanden här lite med. Så vi kan göra glas i det. Fantastiskt. Och det är en fin liten plätt här. Det här stället känns bra. Det känns mysigt också. Och solen kommer verkligen åt också. Så det är världens finaste soluppgång. Alltså det här, det kommer bli nice. Sen är det säkert monsternas paradis på natten. Men förutom det så är det lugnt. Och det finns hästar med. Fuck yeah, vi ska ha det här stället. Det här är vårt. Och massor med grisar. Det här är vårt. Så där, ta bort lite gräs för jag hatar att det är gräs här. No more gräs. Vi kan plantera träd. Yay. Där. Här är plätten liksom för vårt lilla hus. Och det kommer bli nice, tror jag. Hoppas jag, vi får se. Det kommer bli en fyrkant, okej? Okay? Men det kommer vara en säng i fyrkanten. Så det är nice, och vi kommer ha tak också. Så det är fantastiskt. Kommer det bli grymt. Så. Jarro. Sådär, det här får du bräcka. Kan vi göra ett litet hus. Mitt kära lilla hus. Alltså på tal om det här, vi har så jävla mycket mat runt om. Vi har ju vi har mat runt om. Det är mat som vandrar runt. Det är det, det är vandrande fucking mat, det är lugnt. Så det kommer bli grymt. Sen borde vi göra ett nytt svärd också. Det kommer bli nice. Jag vet inte riktigt hur stort hus vi ska. Det här kommer vara grundhus, jag kommer bygga massor med så här små grejer. Förmodligen så här CP-broar med. Det kommer bli nice. Kanske bygga en bro ända över dit sen också. En liten kyckling där också. Hallå, Mr. Kyckling. Höna. Trevligt. Trevligt att se dig. Sådär. Vi behöver inte ha superstort hus, som sagt i början. Det här blir nog faktiskt lite bredare kanske. Sådär. Nice. Very nice. Sen behöver vi samla mer material, men förutom det så är det nice. Och sen borde öppningen vara här. Så det kommer bli nice. Sen måste vi ha ett crafting table. Hur mycket trä har vi ens? Crafting table. La la la. Alltså jag måste typ lära mig om all inventory igen. För det känns så jäkla konstigt. Gör det på något sätt. Hur gör man dörrar nu igen? Det är fett mycket trä. Vilken förvåning. Okej, vi får samla mer trä helt enkelt. Har vi ens en stenpickaxe? Eller stenyxa? Det har vi inte. Fuck. Kan vi göra en?
Det kan vi nog göra. Det kan vi göra. Nice. Nej, så måste vi käka igen också. Gubbe, du är för hungrig, det är inte okej. Men vi är level 4 igen, så det är positivt. Och vi har all mat i världen, vi borde käka full. Så. Grymt! Samla allting. Jag vet, ko. Det är som att han känner på sig att jag kommer slå ihjäl den alldeles strax. Och det kommer jag göra också, du har så rätt. Och det är exakt nu. Bitch! Mm. Just det. Du kan inte komma undan, det är över. Det är över, Mr. Ko. Hans sista ord var mu. Vilken förvåning, va? Kom igen, kan vi ens nå upp dit? Ah. Dags att klättra. Sådär. Så. Vad fan skulle vi ens ha trä till nu igen? Just det, vi ska ju göra en dörr. Det är så enkelt att glömma bort. Jag gillar att vi gör dörren nu, det är så färdig med själva väggen, men ändå. Så behöver vi en del trä. Gör vi en dörr, fantastiskt. Eller tre dörrar av någon jävla anledning, okej. Det är trevligt. Så. Nice. Sen kan vi typ, okej, det var ju väldigt snyggt. Nice. Den är fantastiskt placerad. Det är inga konstigheter. Bullshit dörrfan. Den ska stå där. Så är jag. Nice! Första huset på G, folk. Det är bara mura igen och hoppas på det bästa. Och det kommer vara natt långt innan med, så vi kommer bli ägda. Så måste jag komma in i det här byggandet igen också. Allt är det något, va? Men vi har nära till att samla material, så det är bra. Och vi har redan slut på material, så det är fantastiskt bra. Nice. Vi kan samla lite kol och lite sten då. Helt enkelt. Det kommer som sagt bli väldigt mycket samling. Jag hoppas ni kommer gilla det också. Jag menar, Minecraft är ju, det är verkligen så här, vissa personer hatar och vissa personer älskar det. Det är verkligen så. Det finns inget mitt emellan. Fast jag, för mig är det i alla fall mitt emellan, men oftast inte. Jag tycker det är helt okej, liksom. Ibland. Det är inte så att jag kommer köra Minecraft 50 dagar i veckan, liksom. För att det finns inte 50 dagar i veckan, plus att det skulle bli för mycket om det fanns. Så det är intressant. Allt kol till mig, bara till mig, ingen annan. Hahaha. Sådär, nu måste vi bara samla typ en biljard här. För det gick ju åt 6 direkt inte ett skit, som sagt. Så det är typ minst trippelt. Och det kommer intressant. Jag kan dricka kaffe och mina, det är perfekt. Det är perfekt. Och sen är det ju leveln vi ska slå, som jag sagt. Det var 37 om jag inte minns fel. Jag kommer aldrig komma upp. Alltså, jag vill komma upp till typ 55 åtminstone. Jag vet inte varför just 55, men det känns bra på något sätt. Det är någonting med 55 som typ ger mig trygghet. Jag har absolut ingen aning om vad jag snackar om heller. Kan vi göra en till? Det kan vi inte göra, för vi har ingen fucking crafting table. Vi har ett crafting table här. Så. Vi gör en extra. Nu jäklar. Nu går det inte sönder för mig, pickaxe. Sen borde vi kanske bara göra en säng under tiden också. Jag vet inte om man kan sova utan tak, om det ens är säkert. Det är lite så här, ni. Men i brist på tak får man sova utan. Det var ju inte alls logiskt. Det var fett logiskt, vilket gjorde det avstråkigt om man tänker på det, men ändå. Det är typiskt Minecraft, random skit, det är som vanligt. Så, alltså hur mycket så har vi? 64 plus de där 3. Nej, det räcker ju inte alls. Mycket mer, mycket mer. Jag kommer säkert samla massa när jag inte spelar in också, som sagt. För det är fett tråkigt att kolla på, men vad fan. Det kommer bli coolt bygge i alla fall. Det kommer bli fyrkant och tak. Oh yeah. Till och med fönster kanske, folk. Det är ju sinnessjukt. Det kommer bli helt galet. Vi kommer ha fönster. Det är en helt ny nivå av episkt bygge, måste jag säga. Men det är någonting jag verkligen önskar. Att jag var bättre på att bygga. Men jag har inte tränat så jättemycket, om jag ska vara ärlig. Men det var det. Mer kol. Fett nice. Vi måste ju ha lite facklor i huset. Lysa upp liksom. Vi vill inte bo i en grotta, vi är inte vampyrer, okej? Okay? Vi ska ha så ljust som möjligt och så mysigt som möjligt. Jag tycker i alla fall om fackliga, jag brukar så här överdriva jättemycket. Om jag typ bygger i creative har jag så här 1 miljard fackliga bara för skojs skull. Jag tycker det är så coolt. Typ så här hela tak och allting brukar jag mosa facklor. Jag tycker det är intressant. Så det är väl typ det vi ska göra nu, massor med facklor, lysa upp. Det kommer bli väldigt sexigt. Och ljust, extremt ljust. Alltså hur kan man ens sova under det? När jag väl tänker på det.
Snacka om ljust. Sen 19 facklor i ögat typ. Känns lite sinnessjukt. Men jag hoppas allting är bra med er också folk. Jag hoppas det rullar på. Jag hoppas verkligen det. Jag hoppas ni har bra väder och stabilt väder. Jag har typ så här plusgrader, snö, plusgrader, snö, askallt, plusgrader, snön är borta liksom hela tiden. Det är i alla fall min vinter. Det är ju fantastiskt.